När jag är framme vid klockan 6 på morgon och framför personalen i dörr, jag upptäckte en föremål. Det liknar en hjärtstart. Och vissa tråd eller vissa sladd, de är klistrade på dörren. Det är 3 stycken klistrade på dörren medan det föremålet det ligger på marken. Och jag har kallat polisen och ringde till polisen. Och de kom snabbt faktiskt. Vad tänkte du när du såg den här, för det är en bombatrapp uppenbarligen som de hade placerat där? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.